Ja, oh, vi ska göra dem på den här viset. Var sin sida. Ja, oh, ska vi ta var sin sida? Sen ska jag bara träna, men du ska hålla på och larva dig. Alltså, det är så roligt. Bull. Nej, alltså, kämpa. I want a bull. Ska vi se om man klarar av 20 rätt här? Ja, det är det. 120 pannor, inte vem som helst som sätter dit. Ja, det är ju en del vikt, va? Det är en del vikt. Och se vad du kan ställa till med. Ja, du får göra det. Oj, fan. Ja. One day you may. Okej, Rasmus. Rasmus Arvin, 90 kilo på stången, 20 reps. Alla kraftsport, alla kraftsport.nu videos. Yep. 220 kilo eller 500 pounds. Är det inte ens en liten grabba frukost det här för mig? Ja, jag lutar av det här. Jag tänker inte räkna den repen. Det blir ju halvrep för ungefär. Hur blir det ungefär? Med det där inga bananarmar. Bananplockar armar. Ja, för fan det. Det är för att klippa bort. Ingen Tarantino-film. Det betyder film, ju ingenting, bananarmar. Nej, ja, det finns någon som skruvar till det. Blö! Ja, för fan. Easy money. Det känns inget bra, alltså. Det känns... Jag ser. Ibland ser... Ja, kom igen nu. Jag har lite Magnus sen. Womp. 90 kilo eller 198 pounds. Mål. In this event, bench press. I will show you 20 easy ones on 90 pounds. Yep. Han har ju någon video där han försöker, de gör någon sån här klipp. Ja,
Och då har han en sån här vitt linne på sig som sitter på den. Och han ser helt sjukt ut liksom. Han är en sån här fet strongman. Ja, Rasmus. I have to impress the Viking. Så har vi på det till dig. Vet att första gången jag och Tobias tränade tillsammans så körde han snittande handelpress. Och så säger han, du vet, 45 kilo eller någonting. Du har nog riktigt lilla bulthantar. Så han ska göra typ 6 reps eller någonting. Han kör ett dåligt eget träning för det går ett set, typ 1. Och sen ska jag hjälpa honom upp med dem där. Och sen sitter han och för han ska börja sätta sig. Och han säger typ någonting, men han är klar. Någonting där han bara, well, I'm going for it today, so I have to impress the wife. Va? Och du bara, yes! I found a likasinnad bult. En likasinnad bult. Oh, oj, oj, oj. En så jävla piss. Va? Tobias? Nej, jag är seg. If I go heavy in training. If I go heavy in training. Ja! Filip, när jag ser det. Det ser för jävla seg ut. Behöver du vakna till? Yep! You can clearly see it's going for it today. Full bench. Vad gör du? Det var 20 effort. Yep! That's what we call Doran Yates training. Kom igen Rasmus! Yep! Time to impress! Nu kollar Filip på dig. Yep! Time to impress the Filip! Okej, Rasmus. Det kommer en annan sjuk video med någonting vi kan säga. Någon riktigt... Alltså jag vill ha någon ny term i stil med... I have to press the mic i stil med 500 pounds. Ja, med ett invent. Se vad jag kan ställa till med. Jag har 40-50 minuter till. Hur många set har vi kvar? Det här femte? Jag tror det var tredje. Nej, det är femte va? Det här är femte va? Okej. Okay. Nu ska jag hoppa. Jag måste... Är ni klara så? Japp. Mindre än 10 minuter kvar. Yeah. The basic trick is to impress the Viking. Sa han det? Nej. Jag tänkte se. The key is arm power. Yeah. Jaha. Som Oskar. Ja, kom igen. I show you first the slowest one, but the technique I use when the stone is fairly heavy. When the stone is heavy, this is a 130 kilo stone, which is normally nothing, but you have to start showing that. I pull it up to the top by using the key is arm power. What? I thought. The key is arm power. I always thought the key was bone power. I thought the key was stomach power. Okay. Yeah. You go. No. I'm going for it today. I'm going for it today. I have to impress. I have to impress the Viking. Couple of 45 slamming, va? 45 minus. 145. Är det du? Ja, du får se hur det känns imorgon. Kan jag ta ett tag? Känner, det
komma imorgon eller övermorgon. Ja, det är väl lagom. Det är bättre den här veckan. Ja. Yep. Last bullet set. Det var så lätt, jag fick fram pallen. 120 for a double. Strong gånger 10.